I den här uppgiften så ska jag derivera de här båda funktionerna. Så jag börjar med att derivera a-uppgiften här då. Y prim är lika med 4 stycken x upphöjt till 3 plus 6 stycken x. Och den andra b-uppgiften, y prim, är lika med. Då kommer ju en minus 1 ner framför här, så det blir minus 3 e upphöjt till minus x. Så där har jag derivatan på A och B-uppgiften.